att fira tredje söndagen i advent tillsammans med Frälsningsarmén i Eskilstuna. Vad jag är glad att du har hittat just den här kanalen. Och jag hoppas nu att vi ska kunna tänka bort avstånd och distans och allt det här som smärtar och skiljer oss åt. Och istället tänka att nu får vi vara här och nu får vi vara tillsammans och nu får vi bli berörda av Gud. Nu får vi göra en gemensam andlig upplevelse som kan påverka våra liv och göra att vår framtid faktiskt blir annorlunda. Vi tror och vi ber att den här gudstjänsten ska vara fylld av ljus och hopp och mening. Vi ska sjunga kända sånger och vi ska låta oss beröras av det budskap som klingar överallt nu i den här tiden. Vi hörde till och med i varuhusen och på radio och tv budskapet om den kommande konungen. Det är härligt att få fira advent, det är ju mitt i mörkret en ljusets högtid. Så även denna tredje söndag i advent, välkommen att vara tillsammans med oss. Jag som leder och musicerar i den här gudstjänsten heter Daniel Wiklund och är kårledare på Frälsningsarmén i Eskilstuna. Och tyvärr är det bara mig ni kommer att få se nu för att vi har försökt att följa restriktionerna. Men det är inte jag som är i centrum utan det är han, den store konungen om vilken vi läser och talar och sjunger. Och det är Jesus som jag hoppas ska få vara i förgrunden under hela den här gudstjänsttiden. Gud välsigne dig att vara med. Söndagen i advent och även idag ska vi läsa ur Johannes evangeliet. Jesus talar vidare om sig själv som den gode herden. Och läsningen idag är hämtad ifrån Johannes 10 från vers 11 till vers 21. Och än en gång kan vi läsa om starka reaktioner på Jesus proklamation om vem han är. Jag läser i Jesu namn. Jag är den gode herden. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Den som är lejd och inte är herden som äger fåren, han överger fåren och flyr när han ser vargen komma. Och vargen river dem och skingrar jorden. Den som är lejd bryr sig inte om fåren. Jag är den gode herden. Jag känner mina får och mina får känner mig, liksom fadern känner mig och jag känner fadern. Och jag ger mitt liv för fåren.
Jag har också andra får som inte hör till den här follan. Också dem måste jag leda. Och de kommer att lyssna till min röst. Så ska det bli en jord och en herde. Fadern älskar mig därför att jag ger mitt liv för att sedan ta det tillbaka. Ingen tar det ifrån mig, utan jag ger det av fri vilja. Jag har makt att ge det och jag har makt att ta tillbaka det. Det budet har jag fått av min far. Efter de orden blev det på nytt splittring bland judarna. Många av dem sa det: han är besatt och galen, varför lyssnar ni på honom? Andra sa det: så talar inte en som är besatt. En ond ande kan väl inte öppna ögonen på blinda? Med de orden ringande inom oss, låt oss förena oss i bön. Nej, Herre, bara du som är alltid genom god öppnar blinda öron och döva öron. Och det ber jag att du ska göra idag. Jag ber att du ska öppna vårt inre för ditt ord, för din ande, för din närvaro. Jag ber att du ska verka mäktigt på oss som tittar och lyssnar. Jag ber, Herre, att du ska låta undret ske, nådens under, när din kärlek flödar in i våra liv. Herre, jag ber speciellt för den som är orolig, för den som är sjuk, för den som är sorgsen och förvirrad. Jag ber för alla som lider och plågas, alla som känner att livet inte är värt att leva. Kom nu, Herre, och säg dessa ord. Tala dem rakt in i varje hjärta. Jag är den gode herden. Låt oss i denna stund inte bara få höra om, inte bara se, utan få uppleva godheten i ditt herdeskap. Välsigna hela vår gudstjänst. Varje ton, varje ord, varje tanke och känsla som finns i den. Låt den få bli berörd av dig. Vi ber i Jesu namn. Amen. Adventstid. Advent betyder ju ankomst. Alltså förväntan, ankomst och mottagande är ett genomgående bibliskt tema. Guds folk förväntar befrielse ur slaveri. Befrielsen ankommer, den tas emot och blir en erfarenhet. Gamla testamentet, inte minst Jesaja som läser så troget nu i advents- och jultid, skapar förväntan på Messias, folkbefriarens, landsbefriarens, människobefriarens, ja, världsbefriarens ankomst. Han ankommer, många tar emot och en helt ny värld öppnar sig för dem som gör det. Och så har det fortsatt i 2000 år. Förkunnelsen om Jesus och hans frälsning har skapat förväntan och längtan. Han har kommit till hundratals miljoner hjärtan under seklarna. Han har blivit mottagen och allt har blivit nytt. Han kommer till sörjande hjärtan och livet får annan gestalt. Han kommer i makt att regera tills Gud ut i alla blir allt. Advent.
förväntan, ankomst, mottagande, vilket tidlöst och oerhört ämne. Varje dag är egentligen en adventsdag. Du och jag är kallade av Gud, vår skapare, vår far, vår frälsare och livgivare, att leva i ständig advent, ständig förväntan. Leva med ständigt nya, ibland mycket överraskande ankomster när Jesus på nytt kommer till våra liv med förnyad välsignelse, styrka, tröst och nåd och närvaro. Hela kyrkohistorien är, strikt talat, faktiskt den stora adventshögtiden. Då troende människor i generation efter generation delar förväntan på den slutgiltiga ankomsten. Jesu återkomst eller Kristi andra tillkommelse som man brukade kalla den i gamla tider. Det är faktiskt alltid rätt att fira advent. Visst kan vi ibland le åt dem som låter adventsstjärnor och ljusstakar stå framme året om. Jag har faktiskt sett att det finns sådana som gör det, till och med här i Eskilstuna. Men kanske har de mer rätt än vi anar. Det stora adventet handlar ju inte om en svensk tradition. Och heller inte bara så att säga om att Gud i Jesus kom till jorden för länge sedan som ett litet barn. Faktiskt inte heller endast om att han ständigt kommer till syndare i behov av nåd och frälsning. Och till kristna i behov av ny nåd och kraft. Nej, det slutgiltiga adventet. Den största förväntan, den ultimata ankomsten och det massivaste och mest magnifika mottagandet ligger faktiskt framför. Det bästa ligger framför. De här tre perspektiven har ibland spelats ut mot varandra, vilket är både felaktigt och sorgligt. Alla tre är sanna. Han är den som kom. Han är den som ständigt kommer. Och han är den som ska komma tillbaka. Nu vet jag att det finns förkunnare och predikanter som verkar ha använt talet om Jesu återkomst som ett sätt att utöva någon sorts makt genom rädsla. Om de menat det så, det vet vi kanske inte. Men åtminstone av en äldre generation har jag dragit den slutsatsen att de har uppfattats på det sättet. Naturligtvis finns det en allvarston och en uppmaning till självrannsakan och eftertanke i det Bibeln berättar om att vara förberedd för Jesu återkomst. Men, om du ursäktar, rent tekniskt finns det ju ingen egentlig skillnad på att vara redo på sin egen bortgång, alltså sin egen död, och att vara beredd på Jesu återkomst. Alla generationer kanske inte möter samma antikristliga krafter som den sista, men för alla generationer är lösningen densamma. Klippa, du som brast för mig, låt mig gömma mig i dig. Göm du till dig, du fasta urtidsklippa, jag är gömd ut i dig. Alltså, hjärtats förtröstan på och en klar och ärlig bekännelse av Jesus Kristus, Guds son, som frälsar och herre, är och förblir det som räddar och skyddar i alla tider och i all evighet. Har du det, så har du allt. Johannes skriver, den som har sonen har livet. Och det gäller, vare sig vi läggs i en grav eller förvandlas vid Jesu återkomst. Låt ingen skrämma dig eller förvilla dig med
självfrälsningsläror eller mänskliga påbud. Det är Jesus som räddar de sina vid deras död eller sin ankomst. Inte deras egenskaper eller deras gärningar. Lika lite som den kristnes synder kan fördöma honom, lika lite kan hans meriter rädda honom. Låt det stå klart i advent. Det är Kristus som frälser. Inget annat och ingen annan. Och i dagens text har vi en underbar adventströst att hämta. Vem ska vi ha förväntan på? Hurdan är han när han kommer? Ja, naturligtvis är den kommande konungen ingen annan än den underbare Jesus som vi läser om i dagens text. Det är han som kommer tillbaka. Om än i gnistrande, strålande, oöverträffat majestät och världsomvälvande härlighet, så är det denne ende, den samme Jesus, som återvänder när tiden är inne. Jesus Kristus är den samme igår och idag och i evighet. Den som kommer är inte en dömande, nyckfull tyrann. Den kommande konungen är fortfarande den gode herden. Att lära känna Jesus, det skapar förväntan och det förbereder för ett rätt mottagande när han kommer. Både här och nu och i en för oss okänd tidpunkt i framtiden. Oh, vi kan lära oss så mycket. Och jag ser att vi kan lära oss 8 viktiga saker om vår Herre och Frälsare i dagens avsnitt ur Johannes evangeliet. Låt oss titta på dem bara avslutningsvis. För det första. Vår herde och kommande konung är god. Det bor bara godhet i honom, inget annat. Gud är ljus och inget mörker finns i honom. Således är herdekonungen precis likadan. För det andra, han har gett sitt liv för fåren. Om inte det kärleksbeviset och den säkerhetsgarantin skapar frid och trygghet i våra liv, ja, då finns det inga försäkringar eller något vaccin kvar att tillgå. Jesu kärleks död för oss är det ultimata beviset på att vi är räddade, frälsta, älskade och trygga. Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Jesus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare, skulle Paulus komma att skriva. Så för det andra, han har gett sitt liv för fåren. För det tredje, han kontrasterar, alltså han ställer sig själv i ett motsatshållande med lejda, falska, antikristliga ledare, både i det lilla och världsledare. Och han säger att han aldrig sviker eller överger sina får. Varför det? Ja, det står på enkel svenska i Svenska folkbibeln 2015. Han bryr sig om det sina. Smaka på det uttrycket och inse att det är Jesus som säger det om sig själv. Jag bryr mig om mina får. För det fjärde så får vi reda på att han känner sina får. Han vet om deras förutsättningar, deras våndor, deras styrkor och deras gåvor, deras ansvar och deras misslyckanden. I allt det är han med. Och tänk, den som känner oss bäst älskar oss mest. Och det är därför han fostrar,
vägleder och tillrättavisar. Det är därför han leder fåren på rätta vägar för sitt namns skull. Det är därför han ger nåd och nåd i överflöd och ständig ny chans att få börja om. Han känner sina får. För det femte får vi veta att han känner Fadern. Vilket betyder att vi i Kristus kan se allt vi behöver se av Gud. Gud, den helige och allsmäktige, är mot dig och mig som Jesus är mot sina får. För det sjätte fick vi lära oss att han har får från alla tänkbara fållor. Ingen är utestängd. Bakgrund, social status, nationell eller kulturellt bakgrund är helt betydelselöst. Alla är odiskriminerat välkomna. Och för det sjunde talar den kommande herde kungen om för oss att han talar till sina får och de lyssnar till hans röst. Han kommer alltså att låta oss få veta allt vi behöver inför hans ankomst och vårt mottagande av honom. Vi behöver inte sväva i ovisshet. Vi får undervisning och vägledning så att vi kan navigera genom livet. Också genom den sista fasen av världshistorien så kommer han att vara trogen denna sin karaktär och sitt löfte. Fåren kommer att lyssna till hans röst. Du kommer att höra hans maning och känna halleluja. Jesus, jag vill följa dig var dag, varje flyende minut. Hur då än min framtidsdag sig ter, ska jag målet nå till slut. Och för det åttonde så toppar han denna beskrivning av sig själv med att framställa sin allmakt. Ingen tar hans liv, han ger det frivilligt och han har makt att ta det tillbaka. Tänk, gudomlig suveränitet. Förstår vi nu varför vi kan glädja oss i advent över den herdekonung som kom, den herdekonung som kommer och den herdekonung som kommer tillbaka? Älskade vän, om de ord du har hört idag har gått in så ska du veta, din förväntan är inte förgäves. Han kommer till dig just nu. Ta emot honom och låt den gode herden bli din herdekonung. Och du som längtar efter hans ankomst, var vid gott mod. Snart kommer Jesus tillbaka. Han kommer för att upprätta sitt rike. Riket utan slut, där friden är utan ände. Gör dig redo att ta emot honom. Det kommer att bli ditt livs underbaraste ögonblick när du förvandlad får se honom sådan han är. Den gode, gode, gode herden i all evighet. Amen. Thank you.
Som avslutning på vår adventsgudstjänst så ska vi be tillsammans de urgamla men alltid lika aktuella och mäktiga orden i den bön som Jesus själv har lärt oss. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag, och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Och så ber jag för dig, ja faktiskt också för mig, ja, för alla som lyssnar. Herre, välsigna oss och bevara oss. Herre, låt ditt ansikte lysa över oss och var oss nådig. Herre, vänd ditt ansikte till oss och ge oss frid. Du som är Fader, Son och Helig Ande, lovat var ditt namn i all evighet. Amen.